beginnen. Eerst is die twee beginnen. Oké, dat geeft hakken dan. Jag blir lejt så. Jag tar att han har fått 33. Han är då. Tog han. Jag är uppe där inne. Tog bägge två. Åh nej. Jag blir tar det då. Jag bara är redo då. Kom med. Kan du inte? Han sitter på sitt mål. Åh, Sofia, Sofia! Jag ser dig bägge. Titta på att Vinny får 100. Tog med henne. Nej, Vinny är shoot low. Du tar Vinny. Och var snäpp på mig. Åh, Vinny är så low. Nile. Kommer inte träffa dem för att jag har träffat dem. Shit var snett. Vinne på mig. Tapp in på 40. Vinne är sjuklo. Det var bara så långt. Det är fortfarande andra kila. Åh, Vinne är solo. Gå på Vinne, gå på Vinne. Vinne är sjuklo. Han vill ha med Kose. Maja får nu fan tagga ner. Jag har något fiskel och jag kan... Vad är det sjukt låg? Kommer du? Jag vill springa på... Seriöst! Åh, bagge är så låg. Bara det... Jag lägger oss och skjuter. Tapp voice med trapp. Du tar voice. Oh my god. Jag gjorde en glitch på det. Jag gjorde en glitch på det. Ja, jag ser det. Oh my god. Och då fick ni en linje på fallet. Jag tog mig upp till att jag köpte mig. Det är så smart. Tog voice. Nej. Jag vet inte på Vinny. Vi hittar Vinny 36. Nej. Var är som vanligt? Nej! Jag får få köra! Jag är bäst för att köra skit. Bara hylla den här. Jag vill spela på. Av bägge två. Och jag vill spela på. Och jag vill spela på skjut. Jag ska prova att ta den. Åh, bli... Kör just dig, lägg och så skjut! Det är så irriterande. Alltså. Seriöst, jag hatar att ta så dålig ping. Titta bara när jag tar den med trapp. Jag kan hjälpa, jag kan hjälpa. Jag kan inte bara hitta med trapp, no way! Jag vill spraya på så sjukt. Och så kommer voicen bak mig. Wow. En till på Vinny. Jag skjuter in allt. Jag kan ta lite tid. Så, skjut ner.
Shit, nej. Oj, lägga, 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 lägga. Nej, shit, bara ner. Nej, jag akkurat vi sitter på det. Jag klarar att jag sitter med det. Trapp voicen. Åh, voicen är så low. Jag har så dålig ping, den vill inte place. Han är så härlig för att jag har så dålig ping. Jag vill ha 24 till. Jag vinner 24 till gånger. Skjuter du bara ner? Vinner white. Oh. Ta hjälp. Vinner white. Jag må heala. Andra och white. Åh, oh, vinner skor! Jag tar ut honom, jag är rätt på honom. Men voicen kommer, voicen! Hoppe, hoppe! Hoppe, hoppe! Du kommer ut, okej? Kom ut. Jag blir så sjukt ta ut då. Jag bara baila. Är det bail? Nej, han kom på mig. Han följde efter mig. Jag slår. Jag kommer klara att glada på dig. Outplayed. Korea. Varför då? Oh, han är white, han är så sjukt low nu. Jag tar för 110 white. Det är så jävla många. Jag kan gå förbi nu. Jag tar för, nej, gå för han där, han där andra. Du ska sätta mig. Och han är så low. Vad är low? Han är over. Det är mer så low. Det är innan mot timme också. Jag tror att han där är andra duden med trappen. Det är så, aj, det är så här för att jag bara pissar. Gå efter det sist. Nej, jag är så klar att jag fattar. Jag är klar att hoppa den lite till. Inte här, skjuta halvt ner. Vi bara, jag är klar att skjuta halvt ner. Vad bra, vad bra. Jag är klar att hålla mig lite till. Jag bara skjuter ner, liksom, lite ner. Ja, pussla. Skjuter lite ner. Nej, skjut allt ner. Åh, så kommer de bak mig. Seriöst? Skjut, okej, vi går ner, bägge två, skjut allt ner. Det kommer ner. Åh, han är på mig. Jag bara fightar honom. Bara fightar honom, det är bra. Tog han. Han låg. Jag är låg. Kore. Åh, jag vinner på dig. Åh, ja, så jag visste inte det. Du måste säga det. Kom här. Traff inne på 10. Åh, oh, jag blir det så. Åh, oh my god. Min är low. Han där andra duden är low. Han där duden är sjukt low. Och han där duden är sjukt low. Du, den andra duden är sjukt low. Han där, det andra skinna. Ja, han är så jävla what? Jag träffar honom väldigt. Han är som 50 HP.
Oh, die guy met haar is gekregen. Ja, prima. Die was kan je maar kopen, dat is niet. Toe kom. Nee. Toe kun je even niet, hoor. Oh, man. En mijn hielen. Ze helpt me. Kom op, beschiet mij. Oh, heb je spierpo. Oké. Niet leeg. Doe een brave in het mee. Is er aan? Let op. Toe kom. Nice. Dit is daar weer snap. Dat is een andere doen inderdaad. Ja. Van een andere etap. Van een andere solo. Van een solo in een. Stop de fiets in de weg. Heb je shit in het? Oh my. Han de andere doen is zoeklu door het. Han de andere toek zo toek aan. Zero? Ik zullen schieten aan de trappen. En me lag af. Hey, gooi. Zo, win. En moet hielen. No way! Hey, get je mee. Ik ben zo dat ik in de shelter iemand hiel. Oh, heb je jij me nog? Toch winnen? Kom er nog? Niet alleen. Dit is nu, hij is niet alweer. Jag träffar en av dig för 60. Jag vill spela på, jag är död. Jag kan hjälpa nu. Det är så klart, men det är ju lätt. Åh, oh, så tjön, han har börjat befinna mig. Han är så heldig för att han har börjat befinna mig. Klarar han en liten? Nej, du har det en, du har det där gemena. Ik heb ook een trap gehad, die ik aan de kop. Toen ik naar hem trap. Ik heb een bag trap, man. Ik heb een bag trap. Hij is zo schoon uit, man. Vergis. Ja. Hij heeft 50 HP. Nu zal hij. Nu leeg. Ja? Wie neemt mij? Wat dan? Stop naar hem. Oh, bij je mee. Voor dat. Oké. Het is echt hard om die gaming als ziek. Dit is zo niet helaas. Oké. Ja, daar is het. Er is daar op. Det är uppe för dig. Det är inte på mig. Håll stopp den då. Kom här då. Bara nu. Jag blir gammal jag. Jag blir gammal jag. Gå här snett. Jag är klar. Jag är klar. Jag klarar till det. Jag klarar till det. Jag går på din igen. Han är sjuklo. Han är 1 HP. Jag är klar. Jag klarar till det. Bägge 1 HP. Jag fick jaxa vinner. Toen ben je toen met de kerst. Hoe lang is mij? Mhm. No way, dit is met je in de hacker. Hanna pray. Ja, nice. Ik trap hem, Chapman. Win je low? Win je shoot low? Nu zal hij 1 HP. Win je nice? Oh my god, hij is solo! Win je solo? Kom maar, bro, pick a team!